Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Dagens video är i samarbete med Look Fantastic, som jag har ett rullande ambassadörskap med, vilket betyder att jag gör rullande video för dem och jag får en fast summa varje månad. Och det är så roligt att jobba med ett företag som Look Fantastic. Och ni vet ju att jag älskar dem. Jag har använt dem, eller handlat ifrån Look Fantastic i så många år. Ungefär hälften i den här lådan har jag beställt själv, och ungefär hälften har Look Fantastic skickat till mig sista månaden. Och jag tänkte faktiskt att det skulle vara kul med en liten haul nu på senaste liksom dagarna. Jag vet att det är mycket adventskalender, det passar inte alla etc. Och jag frågade er på Instagram nyligen om ni vill se den här stora haulen som jag gör varje månad. Förra månaden skippade jag den för att det var så mycket adventskalender, eller flera stycken olika små, och ni sa att ni gärna ser fler hauls. Så jag tänkte att vi skulle ta den här enorma lådan med grejer ifrån Look Fantastic som jag har köpt eller fått. Men den här är som sagt ett brutalt samarbete, så att ni kan räkna med att allt har jag fått, eller vad man ska säga, ni kan ha det i åtankarna. Men vi kör igång helt enkelt. Om ni såg på att handla någonting, så lämnar jag alla reklamlänkar etc. till Look Fantastic här nedanför. Jag har också två aktiva rabattkoder med Look Fantastic. En på 22% på en lista som har med Halloween att göra, som jag kommer prata lite om senare den här. Och jag har också 22% på en annan lista. Jag länkar allt där nere, kika gärna, använd gärna mina reklamlänkar om ni vill stötta mig givetvis. Det första i den här lilla rollen är Elemis Pro Collagen Rose Cleansing Balm. Jag tog med den här för att jag tänkte att jag skulle visa er konsistensen. Det här är i alla fall Elemis Cleansing Balm med ros. Den kommer med en liten handduk på toppen. Och sen ser den då ut så här. Och det här är alltså rosvarianten. Den här doftar alltså ros, det tycker jag är viktigt att hålla koll på. Och den ska tydligen vara lite mer lugnande etc. än vad originalet är. Och originalet var jag precis och hämtade nu i mitt badrum. Den har jag också köpt på Look Fantastic för ett tag sedan. Och det här är alltså Elemis Pro Collagen Original Cleansing Balm. Och som ni ser är den ganska använd. Den här luktar typ lite mer, vad ska man säga, klassiskt örtigt. Ni vet, lite lavendel, lite örter etc. Det här är en väldigt flottigt cleansing balm som löser upp all typ av smink. Limrester, vattenfast mascara, you name it. Ni vet att jag älskar cleansing balms, det är några av mina absolut favoritsak att testa. Och man kan ju testa mycket som helst, rengöringarna påverkar inte direkt min hudvårdsrutin, och jag tycker bara att det är roligt att testa. De här kostar lite grann, men de är så himla stora. Hur många är det då? Det är 105 gram, det är väldigt mycket. Burken är väldigt väldigt stor, man behöver väldigt väldigt lite och väldigt väldigt härlig. Så att jag tänkte att en rosvariant blir alldeles utmärkt, så den kommer få åka in i mitt badrumsskåp så fort den här från Elemis då är slut. Ifrån Elemis har jag också två andra saker som finns på Look Fantastic. Och de här har jag använt i någon vecka, några veckor. Vi har pratat om det på min Instagram också. Det här är Elemis senaste cleansing butter smör. Och det här är deras superfood. Och det här är också ett cleansing smör. Det här är alltså med AHA-syra i, så det här ska alltså vara lystergivande cleansing butter. Och jag trodde först, när jag beställde den här då, att det här skulle ge mer... Alltså att det här skulle vara som en första stegsrengöring liksom, som cleansing butter. Men jag vet inte riktigt vad de marknadsfördes som. Jag har fått PR-packet ifrån Elemis, men jag har faktiskt, jag skulle ha tittat innan det här givetvis. Men jag älskar den som en andra stegsrengöring, eller som nu, jag filmar på kvällen när det här spelas in. Och jag ville bara tvätta ansiktet innan jag testade allt gött som jag hade på ansiktet idag. Och då tog jag bara den här som en enstegsrengöring eller då en andra stegsrengöring. Och den är så himla trevlig, konsistensen är fantastisk. Jag brukar inte använda den hela vägen upp till ögat för att jag tycker att den är lite lite sticksig i ögat. Men jättetrevlig, huden får en jättefin lyster och det finns ingenting som, det lämnar ingen hinna eller flott yta, men jag får jättemycket lyster och känner mig väldigt återfuktad. Och i samma veva som de släppte det, så släppte de också deras Glow Priming Moisturizer. Och den här har jag också använt en hel del, den kommer ut lite lite färgad, jag tänkte att jag skulle visa er. Jag vet inte riktigt hur mycket ni kommer se, men jag kommer visa mina händer mot varandra tänkte jag. Man får alltså, nej ni kommer nog inte se ett skit, kanske om jag håller här bak. Man får i alla fall ett jättefint lyster. Och det här är en sån typ av moisturizer som jag gärna har. Alltså jag brukar lägga återfukta mitt ansikte, sedan lägger jag mitt solskydd, låter det sjunka in ordentligt. Just nu är mitt favorit Glossiers variant. Och sedan lägger jag lite lite till för lite lyster. Supertrevlig produkt. Super super dryg. Jag tänkte men shit vad lite flaska, men det är 60 ml. Det är större än marknadsstandarden.
helt fantastiskt. Så den här duon ihop, om du är normal eller lite oljig, alltså kombo typ till normal till lite torr eller jättetorr. Fantastisk, fantastisk kombo. Jag har verkligen hittat Elemis i år och det är verkligen ett märke som jag tycker väldigt mycket om, och mina koder brukar alltid funka på Elemis på Look Fantastic, vilket är grymt för jag har använt dem så mycket. Sedan har jag, den här har jag fått utav Look Fantastic, det här är deras Jolique Radiant Skin Foaming Cleanser, och jag har läst om den här och bara wow. Det här är alltså en återfuktande, inte bara det att den ska vara rengörande, utan det ska också vara återfuktande rengörande, och den har också en superfin exfoliering i sig som ger en nice glöd. Jag har inte testat den, men när jag visade att jag hade fått den här hemskickad från Look Fantastic så skrek ni på Instagram och bara åh, den är så bra. Så jag är jättetaggad på den, jag tror på den, jag tror att den kan vara riktigt bra. Det här får bli nästa rengöring, just nu så är det ganska mycket rengöringar igång i badrumsskåpet, men det här får bli nästa rengöring som åker in där inne. Nu ska jag visa er den största grejen i hela paketet. Nu ska vi se om den är varm. Nej, det är lugnt. Jag har använt den idag för att jag har använt den i några dagar. Men jag har köpt, eftersom jag då nyligen har klippt av mig håret, det är ett jävla tjat om det. Och jag har insett hur fruktansvärt dålig jag är på att styla håret. Nu har jag bara stylat den lite så här snabbt för videons skull, eller för att jag skulle filma lite nu i eftermiddag då, eller kväll. Men jag var tvungen att köpa ett nytt värmeverktyg till mitt hår. Jag har en GHD Gold Plattong Chopola Styler sedan tidigare. Älskar den, men jag tycker det är jättesvårt med det nya håret. Så jag bestämde mig för den här. Det här är alltså GHD's Curve Wand Classic Wave. Och den sitter i, just nu, den är inte varm just nu, men den sitter i för att jag har precis använt den till de här främre delarna. Och det här är alltså en locktång som är lite plattad liksom, och ändå, ja men lite bred liksom och lite plattad. Jättetrevligt, det gör de här vågorna på mig som jag älskar och vill ha. Nu har det hunnit lägga sig lite för att jag har filmat den här looken idag, det kommer någonting här framöver. Och med det är de här. Jag vill bara att det ska se busigt ut, jag vill inte nödvändigtvis se lockad ut och ingenting. Och det är jättelätt, jag tar bara, nu visar jag då, den är inte igång. Lägger den och lägger slingan runt så här. Och sen så är det jättelätt. Nackdelen med den här har jag insett, och så bara släpper jag den då, nu är den inte varm då. Det är att jag bränner mig så mycket. Jag har säkert bränt mig 7 gånger, det har ingenting med locktången att göra tror jag, utan det är nog bara min egen fantastiska idioti. Men den är så himla bra, jag älskar GHD's värmeverktyg, jag tycker att de gör något av det bästa. Jag har en hårfön som jag använder varje gång jag föder håret. Jag har en sån plattång då, Gold, som jag har fått ifrån GHD för ganska länge sedan. 2 år sedan tror jag, absolut älskar, men den här. Det här tror jag på, nu är jag ju så fruktansvärt sugen på deras nyhet. Som är en typ en, ska man säga, en värmeborste typ. Ja, ni får googla på deras nyhet. Men jag är så glad över den här och jag är så himla exalterad. Det här har gjort det så mycket enklare att få till de här busiga lockarna. Nu har jag som sagt bara gjort några här framme för att det ska se lite finare ut än vad det är mitt hår. Men jättetrevlig, jag har använt den här några dagar och jag är jätteglad över den här, jag är så glad. Jag visste typ inte innan det här att Look Fantastic hade värmeverktyg, men de har jättemycket. Och nu när jag är så besatt utav mitt hår, jag ska klara av att styla det, det är målet för året. Just nu så känner jag mig ful i håret varje dag, för att jag har ingen aning om hur man stylar detta hår. Men jag ska klara det. Och den här är jag så nöjd med, så det ska bli jättekul att använda. Och när vi ändå är på hår så har jag några hårsaker till. Jag har 3 stycken hårsaker. Jag har testat alla, men jag har inte någon fast åsikt om dem än, men jag vill ändå visa upp dem. Den här skickade Look Fantastic till mig. Det här är Kerastase Elixir Ultimate, nej Ultim. Det är alltså en, vad ska man säga, en olja helt enkelt, till en beauty oil. Jag tror att jag skulle säga här, mångsidig välgörande olja som ger livlöst hår en fin lyster. Det stora fördelen med den här, som jag är verkligen imponerad på, förutom att den är fruktansvärt snygg, pumpen är fantastisk, det är en glasflaska, så är det hur glansigt och fint det gör mitt hår utan att tynga ner håret. Vilket är en superviktig egenskap tycker jag på hårgel överlag. Jag använder ju just nu annars, jag har bara hunnit testa den där lite grann av den anledningen att jag håller på med den här. Det här är Olaplex Bonding Oil som jag också har köpt på Look Fantastic för övrigt. Alla mina Olaplex produkter köper jag där. Jag använder också Bondsmootern som står här framför varje gång jag stylar håret typ. För att det kommer en full recension på alla Olaplex produkter. När jag har använt dem i 2 månader tror jag.
Jag tror att jag har bestämt mig för 6 veckor eller 8 veckor. Så det är om några veckor. Men så jag har inte hunnit testa de här hårprodukterna jättemycket av den anledningen att jag fortfarande hårdtestar dem. Men jag har ändå smigit in och testat de här. Nästa hårgrej då. Men jag, gud, jag är så all over the place idag. Älskar i alla fall den här, mycket taggad på att få fortsätta testa den. Sedan har jag då Chu Imura. Jag vet inte hur man säger det, det är japanskt tror jag. Deras Blow Dry Cream. Och den här testade jag i, när jag tvättade håret då, det här håret som jag har nu. Det är alltid samma hår, Margareta, men ni fattar, den här tvätten är första dagen när jag då blåste ut håret. Och jag tyckte jättemycket om den, den gjorde håret väldigt mjukt och följsamt. Men framförallt så gillar jag att den har värmeskydd i sig redan från start liksom. Men jag måste återigen testa mer, hårprodukter är sån här grej som jag definitivt kommer att behöva testa under en längre period. Jag kommer göra en hårvideo, jag tror att jag tänker göra det kanske nästa månadens video med Look Fantastic. En recension kanske på alla hårgrejerna. Jag får återkomma angående det. Men jättekul i alla fall. Sen den här har jag inte hunnit testa. Jo, kanske lite grann. Men jag har ingen åsikt än. Det här är i alla fall från Redken. Deras One United All in One Multi-Beneficial Hair Treatment. Och den här ska då alltså, jag ska läsa högt. Är ni det då? Conditions, nourishes, improves manageability, fills in the gaps of porous hair, reduces the feel of dryness, detangles, strengthens the feel of hair, ideal cutting lotion, primes, helps protect against breakage, suitable for color treated hair, help protect against heat styling, helps protect against the appearance of split ends, seals the look of the hair cuticle, suitable for umber hair, blah blah blah. Ni fattar, lightweight resort, ah. Det är så himla mycket grejer, det här är verkligen en super, den här fick jag rekommendationen utav er på min Instagram, när jag frågade er vad ska jag använda för produkt dagtid när jag har lite bråttom, jag vill bara att mitt hår ska se busigt och väl fixat ut utan att behöva lägga en timme på morgonen liksom, eftersom jag gärna lägger en timme på sminket på morgonen så blir det extremt mycket mer att lägga så mycket på håret. Och då fick jag jättemycket tips om den här, den luktar ju magi. Fantastiskt, och den är typ ganska tjock, den är inte riktigt rinnig liksom. Superspännande i alla fall, jag ser jättemycket fram emot att testa den, men jag återkommer. Såna här grejer pratar jag jättemycket om på min Instagram story, så följ mig på Instagram. Sedan har jag två stycken, eller jag har flera saker från Urban Decay. Men jag har två stycken nyheter som jag tänkte att vi skulle testa här väldigt kort framöver. Det här är Urban Decay's nya All Nighter Ultra Glow. Och jag har ju testat väldigt mycket Urban Decay på senaste. Jag älskar Urban Decay just nu. De har släppt bland annat den här då Ultra Glow Face Primer och deras berömda All Nighter Spray med som är gjord av Scandinavia. Deras glow då. Och All Nighter är ju en grym grej. Jag har nyligen testat Urban Decay's Stoned palett. Och jag har också köpt hem, det var från Look Fantastic kanske, deras Stoned mini palett i alla fall. Det kommer mer videor, jag kommer definitivt att testa de här. Jag är så himla taggad. De här beställde jag bara häromdagen, så de har precis kommit. Men jag är så himla taggad. Jag har video på kanalen där jag testar de andra nyheterna när All Nighter Primer och så kom. Men de här ska jag få testa, så himla taggad. Vi får slänga in dem i nästa. Whoop! Släng inte dina produkter, Margareta. Super taggad. Och från Urban Decay så har jag också en sån här. Det här är Urban Decay's Naked 2 Basics. Och den här hade jag nämligen tänkt att ha i min lilla resenecessär. För att jag behöver en väldigt liten, väldigt basic. Den här kan jag också göra bryn med. Jag kan shada lite snabbt. Jag behövde bara någonting som är väldigt basic. Och jag tror att den här från Urban Decay kommer funka jättebra till det. Har inte hunnit testa den, men Urban Decay skuggor överlag är väldigt lättjobbade, väldigt mjuka skuggor. Det är liksom inte vava boom, utan det är mer, ooh, it's so easy and brilliant. Så. Supertaggad. Och jag har ju varit så imponerad av Urban Decay senast. Jag vet inte vad som har tagit till mig. Jag har ett cleansing balm till. Det här är ju Emma Hardys Moringa cleansing balm i deras stora storlek. Det här är 100 gram. Enorm. Absolut ett fantastiskt cleansing balm. Lite på den dyrare sidan, men jag älskar ju cleansing balm. Jag kan inte få nog. Och jag som sminkar mig ofta och mycket går igenom ganska mycket cleansing balms. Så jag har lite Emma Hardy här, Moringa cleansing balm. Absolut supertrevlig. Nu börjar det bli slut på plats här. På min Instagram story på min Instagram häromdagen, när ni ser den här videon, jag hoppas att ni ser den här idag när jag spelar in den eller imorgon, så har jag nyligen gjort en liten video med de här grejerna, så jag tänker prata om de här lite mindre.
Det här är alltså, nu ska vi se här, lite olika grejer. Jag har en eyeliner, en kajal och en mascara i brunt ifrån Aiko. Aiko gör jättebra och trevliga flytande eyeliners etc. Jag har verkligen pratat om det mycket i mina adventskalendervideor också, att jag vill ha mer brunt. Jag tycker att svart är fint, men det blir så himla, säger jag, med svart hår och svarta fransar och svart tröja, men det blir så himla hårt. Jag vill inte alltid ha det så hårt. Så de har jag redan testat där i. Jättetrevliga produkter från Aiko. Jag har faktiskt testat ganska mycket ifrån dem. Men jättetrevliga. De använder jag i den. Sedan har jag en läppkombination ifrån Lime Crime som jag är besatt av. Det här är inte färger som jag hade valt till mig själv, utan det här är då ifrån det här Halloween kampanjen som de har just nu då, som vi pratade om, eller som jag pratade om i början av videon. Och där har jag ju då en speciell rabattkod till bland annat de här, så nedanför här. Och det kommer jag lämna all information, ni kommer se vilken lista det är och etc. Men det här är alltså en orange läpparna, jag kan måla lite här på min hand. En orange, den ser nästan lite röd ut så här, men åh. Och ett liquid lipstick i orange, åh jävlar. Liquid lipsticket heter Spicy Pumpkin och den här heter Pumpkin. Och jag är besatt, det här är inte färger som jag hade valt till mig själv. Men oh my god. Och formerna, shit, jag hade den där på mig. Alltså jag vet inte hur många timmar, det satt så fint. Jag åt till och med pizza med den och den var så himla fin. Så jättefin kombination, jag är jättesugen på att testa mer från Lime Crimes liquid lipstick och läpppennor. Så har ni några, färgrekommendationer, så skriv gärna dem här nedanför. För att då kommer jag nog beställa några medan vi har lite rabatter på Lime Crime, tycker jag. I den videon, vad la jag den nu då? Så testade jag också en av Sleeks nya paletter. Det var den som verkligen så här, wow! Och det är, kolla det här. Oh my. Det här var ju så fint. Det här är Sleeks nya Eye Divine Eyeshadow Palette i Royal Flush. Och jag ska definitivt beställa fler av de här. De här är så fina. De har verkligen, de har ju gått från de här rundare pansen då som de här har varit förut. Och den här är så fin. Som sagt, jag testade den i den Instagram tutorialen som jag gjort i flödet och jävlar, ni älskade den, jag älskar den, jag är besatt och de här färgerna är så jävla, alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag älskar varma, bruna, röda, orangea, gula skuggor. Helt galet fin, alltså de är så fina, så jävla fin, kostar typ 70 spänn, jag ska beställa alla, skitsamma. Den här fick jag tidigare i månaden också och jag har hunnit testa dem. Det här är i alla fall Daniel Sandler Watercolor och det här är Liquid Blush och jag har hunnit använda två utav dem. Det kommer i en video men ni har nog bara inte hunnit se dem än. Och det är två stycken mer rosiga färger och två mer highlighter och som ni ser så är de helt rinniga. Alltså, låter som väldigt snuskigt, men skimmer så jävla fina. En vän till mig skrev att hon älskar de här och jag bara, då kommer jag också göra det. Så jag är jättetaggad på dem. De här fick jag när de hade en annan kampanj tidigare i månaden. Och de är verkligen så himla bra. Det står award winning blusher. Jag tror att jag kommer lägga i de här faktiskt i mitt makeup artist kit sen. För det här tror jag att jag skulle älska när jag sminkar andra människor. Jag längtar så mycket till att jag kan börja sminka andra människor igen. Fan corona, du förstör mitt liv. Jag har lite mer saker. Illa Maska har släppt en ny palett. Oh! I den här haulen så kunde jag släppt in Illa Maskas förra palett. Men det här är alltså deras Beyond Artistry Palette i... Ja, det står på den. Vänta, jag ska komma in i den. Nu ska vi se. Det här är i alla fall deras sommar... Nej, inte sommarpalett. Det här är deras julpalett tror jag. Och den är så jävla fin, jag är så glad! Ni vet ju att jag älskar Illa Maska. Alltså det är löjligt hur mycket jag älskar Illa Maska. Jag tycker att allt de gör är så jävla bra. Och jag önskar att de har fått mer information. Eller mer information, jag önskar att de fick mer uppmärksamhet än vad de får. Men kolla vad fin. Den här är så jävla galet. Den här gröna duokromen här. Står ju mitt namn på den. Oj, oj, oj. Jag tänkte att jag skulle testa den här om några veckor faktiskt i en sån här trying on holiday collection videor. Så är ni sugna på en sån så säg bara till. För det gör jag jättegärna, de här är så fina. Älskar Illa Maskas paletter och jag älskar Illa Maskas formula. Nu ska vi se. Sedan har jag två stycken grejer kvar ifrån Smashbox och det är Halo Cheek Palette. Och det här är en ifrån deras julkollektion också. Smashbox. Och kolla bara. Oj, oj, oj. Genomskinligt typ så här. Oj, oj, oj. Kolla bara. Det är ju då alltså två stycken ljusare och två stycken mörkare. Och jävla vad fin. Jag är besatt av den här. Jag har inte testat den än. Jag tänkte som sagt spara den här till den julkollektion-videon också. Men I'm excited alltså. Löjligt excited. Hello. No. Halo Cheek Palette.
Och det sista ifrån Smashbox, som jag inte vet vad jag la. Jo, det är det här. Det här är Smashbox The Mindful 5. Det här är alltså deras lip oil som tyvärr inte släpps i Sverige, utan jag fick beställa ifrån Look Fantastic, men jag är besatt. Det här är alltså en cannabis sativa hemp seed oil baserad lip oil. Och den här ser så jävla trevlig ut. Jag är verkligen supertaggad på den här, jag älskar läppoljor. Några av mina absoluta favoritläppprodukter i höst och slutet av sommaren har ju varit läppoljor. Och jag älskar ju Smashbox, så det ska bli jättekul. I'm out. Det var allting för den här lilla haulen. Jag hoppas ni tyckte det var roligt. Berätta gärna för mig vad ni vill se från Look Fantastic. För som sagt, jag gör ju lite video med dem nu varje månad. Så att har ni några som helst önskemål, så let me know, så kommer vi säkert att kunna fixa det. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Det gjorde verkligen jag. Jag älskar hauls. Och det tror jag också att ni är. Ha en jättebra dag nu allihopa. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!